Det har i dagarna levererats en verklig forskarsensation. Ett ungt team forskare har lyckats både spåra upp och till och med filma hjolbändningar. Det är ju en folkspillra som man har trott vara utdöd ända sedan slutet på 1700-talet. Vi har uppsökt här vår främsta expert på området, docent Anders Grenlund. Och vi frågar honom, visste ni att hjolbändningarna fortfarande fanns? Ja, vi har haft bra aningar. Den här modellen har ju funnits ända sedan 1921 på Statens telegrafiska samlingar. Den föreställer en plats uppe i Västernsere i närheten av de stora myrmarkerna. Där här ligger södersidan på det som ännu idag, så vitt jag vet, kallas för Jolberget. Det är det här partiet här. Här fann man då 1921 en ring i form av en så kallad növring, som nu kallas för, i form av ett hjul. Det var alltså stenar lagda i den formen. Och det var en ganska stor historia i ungefär med en diameter utav 10 meter. Men några i livet då varande jordbändningar, det fann man faktiskt inte då. Ja, det märkligaste med den här expeditionen var väl att man till och med lyckades komma de skygga jordbändningarna så nära in på livet att man kunde fånga dem, jag menar på filmen. Det ska villigt erkännas. Ja, jag kan ju säga att begreppet jordbävningar, det har ju länge funnits i den gamla folktron. Här har vi en dalamålning. Förekomsten av hjul här är ju ganska påfallande. Men om vi vänder på den så blir det något av en fixeringsbild. Vi ser här tydligt en hjulbävning här iritad som figur. Och vi ser också hur den krampaktigt liksom håller om hjulet. Höjt ovanför huvudet. Något direkt uttryck i ansiktet kan man inte skönja här. Och ja, med mig vetligt så har man ännu inte, vet man ännu inte hur den jordbävning ser ut. Jag vill tacka docent Grenlund för det. Och nu ska vi i televisionen för första gången visa den verkligt märkliga filmen som bevisar att jordbävningarna finns fortfarande. Vår helikopter befinner sig någonstans vid rotforskare skogs- och myrmarker. Bänningaland kallar man dem för dessa ödemarker. Och här börjar vår kamerajakt efter jordbänningarna. Vår lilla expedition startade den 21 juni detta år efter riktlinjer som baserade sig på de resultat som framkom i samband med de så kallade Sandgrenska expeditionen 1921. Och på kartan ser vi hur expeditionens väg planerats. Inom det inrutade området tror vi oss finna jordbänningar. Detta är punkten för vårt utgångsläge. Långt uppe i de karga och svårframkomliga västhedsmarkerna. Vägen kommer att gå genom nästan ojämnträngliga skogsmarker. Fram genom vidsträckta myrmarker ska vår färd gå. Någon gång stannar vi upp och noterar ett lustigt träd, men annars bara vidare. Vår helikopter och evige följeslagare har nu hunnit upp till Sundnäset, en ödslig utmark. Och där träffar vår reporter någon som kunde berätta om jordbävningarna. Han var ett svårfångat intervjuoffer, en skygg ensling med namnet Kärbrännaren. Ja, och ni heter bara rätt och slett Kärbrännaren då? Ja, och det är ju det är Kärbrännaren bara som de kallar mig här uppåt. Det sägs att ni verkligen vet att det finns jordbävningar här uppåt myrarna? Jo, det kan man väl säga att man har, så har jag nog gjort det. Far, men han hade sett om dem.
Dobrodarna här så hade de, det berättade om det ofta det där, så att bänningarna var framme då. Så där har de bara sett dem då. Men har ni aldrig sett en jordbänning? Man vill ju inte direkt säga något om det där. Nu har jag sett dem, det kan man säga att jag har gjort, men vill inte håll på med sånt där helst. Säg, vet ni om det har varit någon framme i de bebyggda platserna här? Ja, det var väl... Det har väl varit kallt här 1920, hade en kall vinter 1922, och så var det någon som hade varit hoppat här. Att västsidan hade nog varit någon framme där då. De hade det svårt med maten då, eller det var kallt, och de jagade ju de där. Jag hörde säga det. Det där var ju svårt det. Nu sägs det att ni har stött på dem i timmerskogen här för några år sedan. Vad då? Det sägs att ni har stött på dem i timmerskogen för några år sedan. Det var som pojk. Han var på skogen. Han brände där uppe. Och då var det någon natt som jag var vid milen där jag skulle... Jag hade ju vakten där för den där milen alltså, var det på natten där, det var sent, men jag då var det någon som tyckte rörde sig bortåt din kärn vi hade, och då såg jag då att han hade djur, det såg jag. Det är klart att de kanske... Ja, men man vill ju inte röra det där. Så tillbaka till vår kameraexplosion, så får allt besvär i den svåra terrängen. Men vetskapen om att vi snart kommer att nå Benningaland ger oss nya krafter. Och redan på den andra dagen vi var på väg, kröns för ansträngning med framgång. Ner i en skogsglänta på baksidan av jordberget finner vi några så kallade navror upphängda i träd. Dessa navror anses springa jaktlycka. I detta fallet avses jakt på skogsfågel. Alldeles i närheten finner vi också en stätta. Vi anar att det kan vara en åldermansstätta eftersom den försätts med så många julinskriptioner. Julet, solen, julbänjens enkla konsekration. Denna stav är en primitiv symbol för kraft och maktinnehav. Detta är en tromla, ett slagverktyg som ursprungligen var ett vapen som användes i strid, men som väl nu kan tänkas vara en symbol för något mindre maktinnehav, möjligtvis en kvinnas. Outtröttligt banar vi oss vidare, och så på den tredje dagen av vår vandring stöter vi på vad vi tror är jordbändningarnas mötesplats. Vi upptäcker en så kallad növring, ett hjul markerat med stenar i olika storlekar. Den är betydligt mindre än den 1921 upptäckta növringen. Denna mäter endast 2 meter i diameter, men räcker ändå till att spara oss till nya tag. I mitten på növringen ser vi vad som vanligtvis benämns buntling. Hjulets nav skulle man kunna säga. Vi ska orientera oss lite tydligare. Här har vi på skissen det som ännu idag heter Jolsjön. Vår väg markeras så fram till növringen. Och denna markering är den tänkta vägen fram till vårt bivack och kameraläger. Detta är det så kallade jordberget. Och här har vi det helt outforskade området där vi tror oss finna jordbänningar. Detta är slutligen den plats där vi anar att jordbänningarna kan dyka upp för att hälsa den uppgående solen när sommarsolståndet inträder. Vår lilla expedition banar sig vidare i kvällningen på den tredje dagen. Trötta efter många strapatser når vi så äntligen fram.
Detta är Jolsjön. Segerns lön. Så kommer dimman, först bara som dansande älvor, sedan allt tätare, vältrande sig i en råkall kvällsbris. Vi bygger så raskt ett kamouflage och skydd för kamerautrustningen, allt för att inte upptäckas av de skygga jordbävningarna och därmed ödelägga vårt forskararbete. Dimman tätar allt mer, den dimma som 1921 kullkastade den sangrenska expeditionens försök att nå jordbävningarna. Kvällen kommer med alla sina ljud. Nu gäller det bara att vänta, vänta och åter vänta. Så äntligen. Bilderna får tala för sig själva. Vi har sett jordbävningarna dansa.